Hej och jättevälkomna till Malmö konsthall. Jag heter Mårten. Och det här med att göra verkstad. Vi vill ju att man ska göra verkstad här. Att ni kommer till konsthallen och gör verkstad. Men det går ju inte. Det är ju pandemitider. Så istället får vi faktiskt komma till er helt enkelt. Att ni får liksom lite inspiration härifrån från den här utställningen. För det är nämligen så att vi har ju en helt ny utställning här på konsthallen. Och när vi gör verkstäder så brukar vi ju alltid liksom gå runt lite grann och kika på utställningen och inspireras. Så man går in och jobbar utifrån sen. Vi brukar ju göra olika teman. Det är säkert en del av er som har varit här på konsthallen tidigare och vet att vi inspireras utifrån konstnären. Och just nu har vi som sagt en helt ny utställning av den romska konstnären Cheia Stoica. Här är en bild på Cheia. Tyvärr, hon lever inte längre. Hon dog 2013. Hon föddes 1933 i Steiermark i Österrike. Hon levde största delen av sitt liv i Wien. Hon levde med sin kringresande familj och de livnärade sig på handel bland annat. 1933 föddes alltså Cheia. Och det var samma år som nazisterna tog makten i Tyskland. 1938 så tog man också makten över Österrike. Och Cheia och andra romer blev förföljda. Inte bara i Österrike utan i hela Europa så blev romerna förföljda. Cheia och hennes familj, de blev arresterade 1943 och blev satta i koncentrationsläger. Cheia var alltså bara 10 år gammal och hon överlevde 3 stycken koncentrationsläger. Auschwitz, Birkenau, Ravensbrück och Bergen-Belsen. Och det tog mer än 40 år för henne att göra en berättelse kring detta. Om sin barndom, om andra världskriget. Det tog alltså 40 år. Det var någon gång under 80-talet som hon började att skriva och hon började göra musik och hon tecknade och måla utifrån de minnen som hon hade från andra världskriget. Vi ska gå ut och kika lite grann på de bilderna och på de minnen som hon målade. Vi står här framför en av Cheias målningar. Vi står just i den delen där som hon kallar för de ljusa målningarna från hennes barndom. Och vi ser här att det är en målning. Hon tyckte ju väldigt mycket om landskap, att måla landskap. Och vi ser här hur de har stannat till någonstans i utkanten av Wien säkert. Och det ser rätt kallt ut. Det ser ut som att det är lite vinter i den här bilden. Och här ser vi vagnen där de bor och hästarna här får ta det lite lugnt. Någonting som är när man går runt i den här utställningen så ser man att Cheia, när hon signerar sina verk så gör hon det tillsammans med en trädgren som man ser här nere. Och det där var någonting som vi tyckte var rätt spännande. Det här med att hon signerar sitt verk med en trädgren. Trädgrenen symboliserar ju någonting för Cheia. Det är liv som det symboliserar. När det inte fanns någonting att äta, när de svalt i lägren, så var det just träden som var viktiga, eller som man kunde livnära sig på. Det var löven, och det var sav, och det var kåda, bark och så vidare som man kunde få näring av. Så på något sätt så handlar det här väldigt mycket om att hon hyllar träden genom att signera sina verk med en trädgren, tillsammans med en trädgren. Det där är någonting som är rätt spännande, hur man gör sin egen signatur eller sin namnteckning eller sin tag eller vad det nu kan vara för någonting. Och det där är någonting som vi har tagit med i vår verkstad, att utveckla det där lite grann på något sätt. Ja, då har vi varit och tittat på Cheia Stoicas utställning och inspirerats av den. Och det här med
att göra sin signatur. Cheia, hon signerade ju sina tavlor med en trädgren som handlade om liv för henne. Vi har funderat lite grann på det här med att göra sin egen tag eller sin signatur eller sin namnteckning på något spännande sätt. Och det hade jag tänkt visa lite grann här för er. Inspirera er lite grann. Att ni funderar på hur er signatur eller tag eller namnteckning skulle kunna se ut. Jag minns faktiskt att när jag var så där en 10-12 år gammal så gjorde jag... Jag kan visa er lite grann en sån här. Så här såg det ut. Jag faktiskt kommer ihåg precis hur det såg ut när jag gjorde mitt namn med någon slags med de här bokstäverna. Det är lite typiskt 70-tal. Det är alltså nästan 50 år sedan. Det är de här lite runda bokstäverna som gömmer sig lite grann. Mycket, mycket färger och så var det. Men det här var ju länge sedan. Och jag funderar på hur det skulle se ut om jag gjorde... mina initialer exempelvis. Jag hittade de här schablonerna här i verkstaden. Och som ni ser här, MN, Mårten Nilsson. Man kan faktiskt göra de bokstäverna eller namnet för hand på något sätt. Det är bara att hitta på och fantisera. Men jag tänkte mig att ta de här initialerna, Mårten Nilsson. Och sen gör jag bara så här lite enkelt. Jag gör en kontur inne i schablonen på det här sättet. Så någonting. Amen, Mårten Nilsson. Eftersom jag är väldigt förtjust i växter och i mönster och sådär. Så tänkte jag att jag gör någonting sånt här. Så gör jag några löv här också. Inspireras lite av Cheia. Det var M-et, så gör jag någonting liknande här på N-et också. Och så lite lövverk här med. Så där någonting. Och sen varför inte så kan man kanske färglägga det här lite grann också. Lägga någon liten... Jag använder mig av någon krita här som jag bara lägger i en liten färg. Så där någonting. Så blev den. Och det är naturligtvis väldigt spännande att tänka sig hur ni tänker kring eran signatur eller namnteckning eller tag eller vad det nu kan bli för någonting. Någonting som handlar just om er.